tänker, det har inte flyttat till något här någonting, va? Ja, en liten lastbil där ju. Ja, vi har lagt lite översyn och riktning av diverse stag. Bland annat bärarmarna, fjäderbenen. Lite bättre. Bil. Vi ska köra Karlskrona på Karlen här om 3 veckor. Eller 2 veckor i alla fall. Så. Täcker igen hålet. Jag gör rent hålet. Jag kan täcka igen hålet. Sen här är ju hål. Sen är det massa jävla små hål. Sen detta jävla fästet är ju av här. Plus att det är bultat. För det var bultat. Så, man har fått en bakaxeln från Simon på NS Allservice. Och han lyckas jävla rätta till den. Nu stämmer alla hjulvinklar igen. Man monterar i drivaxlar skit igen. Så nu är det full rulle i verkstaden här. Onsdag. Efter kraschen. Det var ju lördags vi körde av då. Men nu känns vi har koll på grejerna. Fälgarna har då lämnat iväg också till Simon nu. Som riktade bakaxeln. Så får vi se om man kan göra vid dem. Det var tråkigt annars ju. För de är ju ganska så dyra. Det blir det dyraste på hela kraschen i så fall. Om vi inte kan få ordning på dem. Så han ska kolla på dem också. Förhoppningsvis kan han lösa det. Är det bilen du har hittat? Ja, fast det är efter fel bil egentligen. Men det är samma bakaxel. Vad hittar du för information där? Allt möjligt. Alla moment och sånt är med här. Mm, det är smidig. Ja. Har vi den nya styrväxeln som ska på? Eller har ny och ny, bättre begagnar. Har vi den gamla styrväxeln? Mår inte så bra. Just nu. Nu får vi se, det kanske går att rädda den. Byta hus bara. Så påminner jag om våra kepsar. Det finns ju. Och beställa då. Och det är många som har hört av sig. Så vill ni ha en keps så kan ni swisha 250 kronor till 0732-555-968 och så märker ni det med namn och adress. Så skickar jag en keps så fort jag bara kan. Så det är en tvåan så. Bara namn och adress till 0732-555-968. Får de 50 kronor. Då får man inom 2-3 dagar. Ja, nu är det full rulle här. Nu är Linus här och Stoffa och Dennis här och Robin här och jag här. Ja, nu är det en jävla. En grej. Vad är det där, Robin? Ja, bara mäter på de här borta, för de är ju så tumstock, stämmer ju liksom. Vad har du ner till regeln nu? Nej, tyckte kant. 7 centimeter. Eller är det heter 7 millimeter? Nej. Nu är det på fel sida. 1,10 plus 7 millimeter. Och S. Det har gått för er då? Har ni fått ihop att här? Vi står ihop fan. Ja, det tror vi. Ja. Ja. Fyll på med olja med. Ja. Fått i drivaxlarna. Ja.
Där är det, va? Lite lugnt. Där. Det är de, jag ska ha jävla mycket mer här snart. Ja. Jag ska ha inte ut. Vi är igång för fullt. Det är lite mer att göra på bilden jag trodde. Nu får vi byta hela domkraftsfästet och infästningen till länkarmen. Ja, det är ju samma skit liksom. Så Dennis här och hjälper oss med det. Riktat ut innerskärmen där ju. Ja, exakt. Golvet och lite så. Robin har slipat bort infästningen och domkraftsfästet. Och jag har varit lite... hans liksom. Nu ska vi smälla upp bakaxeln som Robin och Stoffe har meckat ihop. Satt ihop diffen nu. Och så dricker vi en annan öl och nu så ska vi grilla lite. Så mekaniker där får matisar vet du. Den har ju gått av där. Eller har inte det? Jo. Hur var det för Stoffe då? Ja, det går bra. Ja, gör du då? Nej, vi sätter dit bakaxeln. Gör det, ja. Ja. Ja, klockan 10:15. Vi är igång fortfarande. Robin fixar sista. På framvagnen. Jag ska upp och plocka upp lite grejer. Robin säger det funkar, det verkar inte vara funkar, stenhårt säkert. Det funkar. Sådär, ja. Det är väl inte så mycket kvar egentligen. Utan... sänka ner den på jul nu igen då. Lite småplak, lite julinställningar och så vidare. Idag har vi varit riktigt aktiva. Och duktiga. Och Dennis var här och... svetsar dit ett nytt domkraftfäste. Och ny skål där. Infästning till värmen. Oj, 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 så bra. Så det är lite kosmetiska saker kvar nu. Nu ser jag, den är ju inte så vacker just nu. Men jag tänker att det får duga. Det får duga. Nu gör jag lite andra viktigare saker att tänka på. De snygga fälgarna. Oh. Så det. Ja, men det blir nog fasen bra detta. Vad tror ni? Brum, brum, brum.